Hasselskogen av Melissa Albert. Alice och hennes mamma Ella reser ständigt runt utan att någonsin stanna längre än några månader på samma plats. De är nämligen förföljda av otur. Obegripliga olyckor händer ständigt omkring dem om de stannar kvar på samma plats för länge. Det tycks vila en förbannelse över dem. Och även om det är oklart hur, så hänger den på något sätt samman med Alice mystiska mormor Althea och den bok hon skrivit och blivit berömd för, Sagor från Hinsidan. Althea bor på ett gods som heter Hasselskogen och hon har levt isolerad där i flera decennier. Alice har aldrig träffat mormor och hennes mamma vill inte tala om sitt tidigare liv. När Althea dör så flyttar Alice och Ella till New York. Det är som om förbannelsen skulle vara bruten nu för att mormor är död. Men istället för ett vanligt liv så blir allt bara värre. Alices mamma försvinner, men inga förklaringar till varför finns att få. Bara ett sista meddelande från Ella där hon skriver: "Håll dig borta från Hasselskogen." Alice förstår att Ella blivit bortförd av något och snart upptäcker hon att hon själv är jagad. Men det som hotar henne verkar inte vara mänskligt. Det är som något läckt ut ur mormoderns bok. Hon har nu bara ett ställe att fly till. Och även fast hon har blivit varnad för det så försöker hon att hitta Hasselskogen. Även fast ondskan som är ute efter henne säkert kommer därifrån. Ordbrodösen av Anna Arvidsson. I en värmländsk bruksort bor sedan århundraden en säregen och mäktig släkt, familjen Winter. De besitter en kraft som till varje pris måste hållas hemlig. Kvinnorna i släkten är ordbrodöser. De kan alltså med skrivna ord kontrollera andra människors vilja och handlingar. När Alba Winter fyller 18 år så ska hon få sin kraft och genomgå en ritual som ska göra henne till en riktig ordbrodös. Men när Alba misslyckas står alla handfallna. Ingen berättar vad de misstänker ligger bakom hennes oförmåga. Istället skickas Alba hastigt till en släkting i Stockholm. Lo, som släktingen heter, och hennes dotter Klara engagerar sig i mysteriet med Albas uteblivna kraft. Tillsammans börjar de nysta i familjen Winters dunkla familjehemligheter. Men någon försöker hindra Albas sökande. Någon som inte skyr några medel för att nå sitt mål. Någon som kan få vem som helst att lyda.